Somliga hävdar att det var bättre förr. Då fick man röka överallt. Det fanns massor av telefonkiosker. Man hade datorer som kunde lite andra saker. Och ingen hade hört talas om pizza. Förr delade man upp arbetet på ett annat sätt. Kerstin! Kerstin! Och man behövde bara hålla reda på 2 tv-kanaler. Kanske var det inte bättre förr. Kanske blir det bättre och bättre hela tiden.